Välsignad är vår Gud, stads nu och alltid och evighetens evighet. Amen. Ära åt dig, vår Gud, ära åt dig. Himmelske konung, tröstare du, sanningens ande, du som är allestädes närvarande och uppfyller allt, det goda skatter du, livgivare. Kom och ta din boning av oss och renas från allt ont och fräls och gode våra själar. Gud, helige stark, helige odödlige, förbarma dig över oss, helige Gud, helige stark, helige odödlige, förbarma dig över oss, helige Gud, helige stark, helige odödlige, förbarma dig över oss. Ära åt Fadern och Sonen och den helige Ande, nu och alltid och evighet och evighet. Amen. Allra heligaste treenighet, förbarma dig över oss, Herre, rena oss från våra synder, härskare, förlåt oss våra överträdelser. Helige, kom till oss hela våra krankheter för ditt namns skull. Herre, förbarma dig, Herre, förbarma dig, Herre, förbarma dig. Ära åt Fadern och Sonen och den helige Ande, nu och alltid och evighet och evighet. Amen. Fader vår som är i himlarna, helgat vare ditt namn, tillkommer ditt rike, ske din vilja så som i himmelen så och på jorden. Vårt dagliga bröd giv oss idag och förlåt oss våra skulder så som att vi förlåter dem och skyldiga är. Och inled oss icke i frestelse utan fräls oss ifrån den onde. Ty riket är ditt av makten och härligheten, Faderns, Sonens och den helige Andes, nu och alltid och evighetens evighet. Amen. Herre, förbarma dig, Herre, förbarma dig, Herre, förbarma dig. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Domine miloeste, Domine miloeste, Domine miloeste. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Ära åt Fadern och Sonen och den helige Anden, och alltid och evighet och evighet. Amen. Kom, låt oss tillbedja Gud, vår konung. Kom, låt oss tillbedja och nedfalla för Kristus, vår konung och Gud. Kom, låt oss tillbedja och nedfalla för Kristus själv, vår konung och Gud. O Herre, hör min bön, lyssna till min åkallan i din sanning, hör mig i din rättfärdighet. Gå icke till doms med din tjänare, till inför dig skall inte ett levande räknas rättfärdigt. Ty fienden har förföljt min själ, han förödmjukade min själ till jorden. Han satte mig i mörkret så som det länge sedan döde, och min ande försmäktade i mig förvirrades mitt hjärta. Jag tänkte på forna dagar, jag begrundade alla dina gärningar, dina händers verk eftersinnade jag. Jag uträckte mina händer till dig, min själ var så som vattenlös mark. Hör mig snarligen, o Herre, min själ har svikit mig. Vänd icke ditt ansikte ifrån mig så att jag blir lik dem som fara ned i avgrunden. Låt mig bittida förnimma din nåd, ty till dig har jag satt mitt hopp. Herre, lär mig känna den väg jag ska gå, ty till dig har jag lyft min själ. För mig utifrån mina fiender, och Herre, ty till dig har jag tagit min tillflykt. Lär mig att göra din vilja, ty du är min Gud. Din goda ande ska leda mig in i rättrådighetens land. För ditt namns skull, och Herre, ska du vederkvicka mig. I din rättfärdighet ska du föra min själ ut ur mina bekymmer, och i din nåd ska du utrota mina fiender. Och du ska förgöra alla dem som förtrycker min själ, ty jag är din tjänare. Herren är Gud och han har visat sig för oss. Välsignad är han som kommer i Herrens namn. Och låt oss tacka Herren och åkalla hans heliga namn. Herren är Gud och han har visat sig för oss. Välsignad är han som kommer i Herrens namn. Alla folk omringar mig, men Herrens namn slog jag dem tillbaka. Herren är Gud och han har visat sig för oss. Välsignad är han som kommer i Herrens namn. Detta är Herrens verk och underbart är i våra ögon. Herren är Gud och han har visat sig för oss. Välsignad är han som kommer i Herrens namn. Låt om oss ivrigt skynda till Theotokos, vi syndare, och utstötta nedfalla i ånger under ropande från våra själars djup. Visa oss medlidande, undsätt oss ohärskarinna, vi är oförlorade i en mångfald av synder. Lämna icke dina tjänare tomhämta, ty dig allena hava vi så som vårt enda hopp.
Ära åt Fadern och Sonen och den helige Ande. Låt om oss ivrigt skynda till Theotokos, vi syndare och utstötta nedfalla, i ånger under ropande från våra själars djup. Visa oss medlidande, undsätt oss ohärskarinna, vi är oförlorade i en mångfald av synder. Lämna icke dina tjänare tomhämta, ty dig alena hava vi så som vårt enda hopp. Nu och alltid och evighetes evighet, amen. O Theotokos, vi skola icke upphöra att tala, vi ovärdiga om verken dina stora, ty om du icke stått upp i bön för oss, vem skulle då ha räddat oss från alla otaliga faror? Vem skulle då ha bevarat oss fram till nu i sann frihet? O moder, vi skola aldrig lämna dig, ty du skyddar alltid dina tjänare från all bedrövelse. Förbarma dig över mig, och Gud, i ditt stora förbarmande, utplåna min missgärning i ditt stora barmhärtighet. Två mig väl från min missgärning och rena mig från min synd. Ty jag känner min missgärning, och min synd är alltid inför mig. Mot dig alena har jag syndat och gjort vad ont är inför dig, för det må finnas rättfärdig i dina ord och segrar när du blir dömd. Ty se, i synd är jag född, och i synd har min moder burit mig. Ty se, du har jag behag till sanning, det dolda och hemliga i din vishet har uppenbarat för mig. Du ska bestänka mig med isop, och jag ska bli ren. Du ska två mig, och jag ska bli vitare än snö. Du ska låta mig få höra fröjd och glädje, det ben som vore förnedrade skola jubla. Vänd bort ditt ansikte från mina synder och utplåna alla mina missgärningar. Skapa i mig, Gud, ett rent hjärta och ge mig på nytt en frimodig ande i mitt inre. Förkasta mig icke från ditt ansikte och tag icke din heliga ande ifrån mig. Låt mig åter få fröjdas över din frälsning och stärk mig med en ande som leder. Då ska jag lära överträdarna dina vägar och det ogerättiga skola omvända sig till dig. Rädda mig undan blodsutgjutelser, Gud, min frälsningsgud, så ska min tunga jubla över din rättfärdighet. O Herre, du ska upplåta mina läppar och min mun ska förkunna ditt lov. Ty hade du önskat offer skulle jag ha givit dig det, till brännoffer har du icke lust. Ett offer som behagar Gud är en förkrossad ande, ett förkrossat och bedrövat hjärta ska du, Gud, icke förakta. Gör väl mot Sion och är i din godhet, så att Jerusalems murar byggs upp. Då ska rättfärdighetens offer glädja dig, offergåvor och brännoffer. Då skola de offra tjurar på ditt altare. Korsande vattnet som på torra land och sålunda flyende slaveriet i Egypten. Israels folk jublade sägandes till vår Gud och frälsare, låt om oss nu sjunga. Allra heligaste Theotokos, fräls oss. Av frestelser många är jag plågad, i jakt på frälsning söker jag nu och stig beskydd. Ordets moder, du eviga jungfru, rädda mig från all fördömelse och smärta. Allra heligaste Theotokos, fräls oss. Lidelsers angrepp oroa mig, min själ är till bredden fylld av missmod och förtvivlan. Lugna den och moder med stillheten från din son och din Gud obefläckade. Ära åt Fadern och Sonen och den helige Ande. Åt Kristus Gud frälsan gav du födelse, jag beder dig, o jungfru, från allt elände bevara mig. För med skydd jag nu vänder mig till dig, bringande till dig min själ och mitt tankesätt. Nu och alltid och i evighetes evighet, amen. Fördärvad är min kropp
kroppsåk min själ, din omsorg mig värdig gör, din gudomliga ledning. O du den sanna Guds moder, ty du är god och det godas föderska. Himlarnas valv har du låtit tillskapa, o Herre, så har du kyrkan grundat, upprättat du mig helt genom sann kärlek till dig det högsta som sökas kan, det troende slav, o du människoälskande. Allra heligaste Theotokos frälsor, jag har dig som min tillflyktsort och mitt trygga försvar. O du Theotokos och jungfru, vägled mig till din skyddade portgång, du alla goda tings upphov och troende slav, o alena högt prisade. Allra heligaste Theotokos frälsor, dig jag beder, o jungfru, att du skingrar långt ifrån mig allehanda plågor av kval och missröstan i min själ. Ty du, o Guds brud, har fött Herren Kristus, han som är fridsfursten, o du obefläckade. Ära åt Fadern och Sonen och den helige Ande, då du frambar vår välgörare och det godas orsak, skänker du åt alla av din så rika barmhärtighet. Allt är dig möjligt, då du bar Kristus den ende, som är väldig i makt, ty välsignad av Gud är du. Nu och alltid och i evigheters evighet, amen. Med svåra sjukdomar och fördärvlig lidelse likaså är jag satt på prov, och jungfru, kom till min räddning. Ty jag dig känner som en outtömlig skatt full av osvikligt helande, o du obefläckade. Beskydda och fräls, o Theotokos, dina tjänare från all fara, näst efter Gud fly vi till dig för beskydd. Ett säkert skyddsvärn är du och vårt beskärm. Med din goda vilja, se på mig, o prisade Theotokos, och skåda min lekamligt svaga skröplighet, och bota du roten till min själ så. Förbarma dig över oss, och Gud, efter din stora nåd. Vi beder dig, böner oss, och förbarma dig över oss. Herre, förbarma dig, herre, förbarma dig, herre, förbarma dig. Återbeder vi för det fromma och ortodoxt kristna. Herre, förbarma dig, herre, förbarma dig, herre, förbarma dig. Återbeder vi för vår ärkebiskop Kalinikos och vår metropolit Kyprianos och för hela vårt brödraskap i Kristus. Herre, förbarma dig, herre, förbarma dig, herre, förbarma dig. Återbeder vi om nåd, liv, fridelse, frälsning, besök, förlåtelse, Guds tjänare, synders sonande, alla fromma och ortodoxa kristna som dväljes och vistas i denna stad, församlingsborna och välgörarna av detta heliga hus, och alla som tjänar, sjunger och arbetar och samlas här i. Herre, förbarma dig, herre, förbarma dig, herre, förbarma dig. Återbeder vi för det ortodoxa Guds tjänare Sofia, att hon må hava liv, hälsa, frid, säkerhet, frälsning, förlåtelse och syndernas tillgift. Herre, förbarma dig, herre, förbarma dig, herre, förbarma dig. Ty en barmhärtig och människoälskande Gud är du, och dig hembära vi ära, Fader, Son och Helig Ande, nu och alltid och evigheters evighet. Amen. O ivriga försvarare, o övervinneliga försvar, nådens källa och skyddande tillflykt för världen, innerligt ropa vi till dig, o Guds moder, skynda du och fräls oss från alla faror, ty du alena är vår snabba beskyddarina. Amen.
Jag har lyssnat och hört, o Herre, om din förlossning sagt mest märkliga mysterium. Jag kom till kunskap om dina verk och din gudomlighets lov jag sjöng. Allra heligaste Theotokos, fräls oss. Lugna alla mina synders storm och med ditt lugn nu stilla lidelsernas raseri. Ty bördar du av honom som är Herre och rorsman, o du som är Guds brud. Allra heligaste Theotokos, fräls oss. Från ditt medlidandes djup och skänk över mig ditt åkallande, ty en medlidsam du brakte fram, som är allas frälsare, som till dig fromt sjunga hymner. Ära åt Fadern och Sonen och den helige Ande. Under fröjd och obefläckade, över din stora ynnest, vi höja nu till dig en hymn av stor tacksägelse, kännande dig som Guds moder. Nu och alltid och evig. Evigheters evighet, amen. Vi med dig så som vårt stöd och hopp och som vår frälsnings orubbliga fästning. Från all form av motgång befrias, o du allom prisade. Herre, upplys oss genom stadgarna och dina bud och genom kraften av din höjda arm. Förläna alla frit, du är människoälskande. Allra heligaste Theotokos, fräls oss. Du rena, fyll mitt hjärta med fröjd och mycken glädje. Skänk mig din otadliga lycka. Du födde honom som är all glädjes ord. Allra heligaste Theotokos, fräls oss. Kom befria oss från all fara, o Guds moder. Du är befrielsens moder och friden bortom all mänsklig förståelse. Ära åt Fadern och Sonen och den helige Ande. O Guds brud, skingra mina bristers uselhet med all din strålglans rena klarhet, du det gudomliga och tidlösa ljuset bar. Nu och alltid och i evigheters evighet, amen. O rena hela mig ifrån lidelsernas krankhet och gör mig värdig undfå ditt beskydd. Må dina förböner bevärdiga oss hälsa. Och kallan låter jag flöda fram till Herren. Jag förklarar honom alla mina sorger. Ty många fel fylla hjärta till fullo. Och se, mitt liv har nu närmat sig Hades. Likt Jona beder jag till dig. Res mig upp från fördärvelsen, o Herre. Allra heligaste Theotokos, fräls oss. Min natur, fångad av olycka och död, har han räddat från förgängelsen och döden. Ty han har själv underkastat sig döden, därför, o jungfru, bed nu med honom. I sanning, din Herre och Son, att mig frälsa från fiendens galenskap. Allra heligaste Theotokos, fräls oss. Jag känner dig så som mitt livs fasta beskydd och som den mest säkra fästning, o jungfru. Men driv nu bort alla horder av frestelser och låt demonernas järvhet förstummas. Jag beder nu ständigt till dig, från lidelsers olycka befria mig. Ära åt Fadern och Sonen och den helige Ande. Ett bålverk av säkert värn är du för oss, och av själar är du fulländad frälsning. Och i vår utmattning är du en lättnad, och i ditt ljus vi nu jubla av glädje.
O jungfru, må du också nu från faror och lidelser befria oss. Nu och alltid och i evigheters evighet, amen. Överriden jag ligger på rygg i krankhet nu, inget helande för mitt kött nu finnes. Utom från dig som var världens frälsare, som är vår Gud och som helar all skröplighet. Jag beder till dig som är god, mig uppres från krankhetens förstörelse. Beskydda och fräls, och se och tak oss dina tjänare från all fara. Näst efter Gud fly vi till dig för beskydd. Ett säkert skyddsvärn är du och vårt beskärm. O fläckfria, som obeskrivligt i de sista dagarna, genom ett ord frambragte ordet, må du fråga honom, så som någon som har moderlig järvhet. Förbarma dig över oss, o Gud, efter din stora nåd. Vi beder dig, böner oss, och förbarma dig över oss. Herre, förbarma dig, herre, förbarma dig, herre, förbarma dig. Återbeder vi för det fromma och ortodox kristna. Herre, förbarma dig, herre, förbarma dig, herre, förbarma dig. Återbeder vi för vår ärkebiskop Kalinikos och vår metropolit Kyprianos och för hela vårt brödraskap i Kristus. Herre, förbarma dig, herre, förbarma dig, herre, förbarma dig. Återbeder vi om nåd, liv, fridelse, frälsning, besök, förlåtelse, Guds tjänare, synders sonande, alla fromma och ortodox kristna som dväljes och vistas i denna stad, församlingsborna och välgörarna av detta heliga hus och alla som tjänar, sjunger och arbetar och samlas här i. Herre, förbarma dig, herre, förbarma dig, herre, förbarma dig. Återbeder vi för den ortodoxa gudstjänare Sofia, att hon må hava liv, hälsa, frid, säkerhet, frälsning, förlåtelse och syndernas tillit. Herre, förbarma dig, herre, förbarma dig, herre, förbarma dig. Ty en barmhärtig och människoälskande Gud är du, och dig hembära vi ära, Fader, Son och Helig Ande, nu och alltid och evigheters evighet. Amen. O kristnas beskydd som icke kan komma på skam, o medlare till skaparen osviklig, för små icke syndarnas bedjande röster, utan var snabb, o du gode, att hjälpa oss, som i tro ropa till dig, skynda till våra förböner och kasta oss stöd att tala för oss. Du som alltid skyddar dem, och se åt oss som ära dig. Från min ungdom bekämpa mig många lidelser, men hjälp mig du själv och fräls mig, min frälsare. Från min ungdom bekämpa mig många lidelser, men hjälp mig du själv och fräls mig, min frälsare. I som hatens Sion kommen på skam genom ären, så som gräs i elden skolen i förtäras. I som hatens Sion kommen på skam genom ären, så som gräs i elden skolen i förtäras. Ära åt Fadern och Sonen och den helige Ande. Genom helig Ande bliver varje själ levande, och den bliver upphöjd genom renhet, och den strålar heligt hemlighetsfullt genom treenigheten, nu och alltid och i evigheters evighet, amen. Genom den helige Ande sprudla nåden strömmar fram, hela skapelsen utav den bevattnas för sin fortlevnads skull. Jag skall ihågkomma ditt namn från släktled till släktled.
Hør, dotter, gi vakt og bøy ditt øre hertil. Forgjett nu ditt folk og din faders hus, og konungen skal storligen åtrå din skjønhet. Jeg skal i åkomma ditt namn från släktli till släktli. Och att vi måtte aktas värdiga att höra det heliga evangeliet. Herre, förbarma dig. Vishet, stån upprätta, låt dem oss höra det heliga evangeliet. Frid vare med eder alla. Så och med din ante. Läsning av det heliga evangeliet enligt den heliga evangelisten Lukas. Låt dem oss vara uppmärksamma. Ära åt dig, och ära åt dig. Vid den tiden stod Maria upp och begav sig skyndsamt till en stad i Judén, uppe i bergsbygden. Och hon trädde in i Sakarias hus och hälsade Elisabet. När då Elisabet hörde Marias hälsning spratt barnet till i hennes liv. Och Elisabet blev uppfylld av helig ande och brast ut och ropade högt och sade: Välsignad vare du bland kvinnor och välsignad din livsfrukt. Men varför sker mig detta att min herres moder kommer till mig? Sen när ljudet av din hälsning nådde mina öron spratt barnet till av fröjd i mitt liv. Och salig är du som trodde att det skulle fullbordas som blev dig sagt från Herren. Då sade Maria: Min själ prisar storligen Herren, och min ande fröjdar sig i Gud min frälsare. Ty han har sett till sin tjänarinnas ringhet, och se här efter skulle alla släkten prisa mig salig. Ty den mäktige har gjort stora ting med mig, och heligt är hans namn. Och Maria stannade hos henne vid pass 3 månader, och vände därefter hem igen. Ära åt dig, och ära åt dig. Ära åt Fadern och Sonen och den helige Ande, o Fader, Ord och Ande, treenighet i enhet. Utplåna mina fels myckenhet, nu och alltid och i evigheters evighet. Amen. Genom förbönder av Theotokos, o du nådefulle, utplåna mina fels myckenhet. Förbarma dig över mig, och Gud, i ditt stora förbarmande, utplåna min missgärning i din stora barmhärtighet. Anförtro mig icke, jag beder, till något mänskligt beskydd. O vår jungfru, du eliga, utan må du mottaga bönen från den som man ropar dig. Sorg har fjättrat mig, och jag är oförmögen att fördraga demonernas pilar. Ett skydd har jag icke, ej någonstans att fly. Jag den fördömde, jag är omringad från alla sidor, och ingen förtröstan har jag utom dig. Skapelsens brud, beskydd och det trognas hopp, vänd dig icke bort, och jag beder till dig. Förläna mig det som är till mitt bästa.
Från dig avvisas ingen utskämd och tomment som söker skydd hos dig, o rena jungfru Theotokos. Men han beder om förmånen och mottager din gåva efter förtjänsten av sin begäran. Förvandlingen av den pinade och befrielsen av det sjuka är du i sanning, o jungfru Theotokos. Fräls ditt folk och din flock, du som är det omringades frid och lugnet för det stormdrivna och enda beskyddarinna av dem som tror. Fräls, o Herre, ditt folk och välsigna din arvedel. Kom till din värld med nåd och barmhärtighet. Upphöj dina rättrogna kristnas horn och sänd över oss din rika nåd. Genom förbönen av vår allra renaste härskarinna Maria Theotokos och ständig jungfru. Genom det dyrbara och livgivande korsets kraft. Genom kraften av det ärovärdiga och okroppsliga krafternas beskydd. Genom förbönen av den ärovärdiga härliga profeten, förelöparen och döparen Johannes. De heliga ärorika högt lovade apostlarna. Genom våra fäder bland helgonen, de stora hierarken och ekumeniska lärarna. Vasilius den store, Gregorius teologen och Johannes Chrysostomos. Athanasius och Kyrillus och Johannes almossegivaren, patriarker av Alexandria. Genom Gregorius Palamas, ärkebiskop av Thessaloniki. Och Markus, ärkebiskop av Efesus. Genom vår fader bland helgonen Nikolaus, ärkebiskop av Myra i Lykien, Spyridon, biskop av Trimiton, och undergörarna Epifanios, ärkebiskop av Sypen, Fotios den store, Metodius och Nifon, patriarker av Konstantinopel, och Nektarios av Pentapolis, undergöraren, genom de heliga och ärorika stormartyrerna Georgios, segerbäraren, Demetrios den myra strömmande, Theodoros, Tyrannos, Theodoros, Stratalates, Stefanos den första martyren, Artemios och Menas, genom de heliga hieromartyrerna Haralambos, Eleftherios, Polycarpos, Kyprianos och Ignatius, gudabäraren av Alexandria. Genom de heliga jungfrumartyrerna Thekla den första martyren, Fevronia, Irini, Katarina, Varvara, Marina, Anastasia, Justina. Genom de heliga ärorika och triumferande segerrika martyrerna, genom de heliga 40 martyrerna Sebastia, genom Stefanos den nya och alla martyrerna för de heliga ikonerna. Genom Jakob den nya martyren, genom våra heliga och gudabärande fäder. Antonios, Hilarion, Eufemios och Arsenios den store. Sabbas den helgade, Efraim och Isaac, Syrien. Makarios och Pachomios den stora av Egypten. Simeons den liten, Andreas Kristi dåre. Alexis, Guds man, Johannes av Damaskus. Maximus bekännaren, Markus eremiten, Johannes Cassianus romaren, Simeon den nya teologen, Petrus, Athanasius och Paulus av det heliga berget Athos, och Serafim av Sarov, och våra heliga gudabärande mödrar Maria av Egypten, Makrina, Pelagia och Thais, genom de heliga oegennyttiga undergörarna Panteleimon, Kosmas och Damianus, Filaret, almosegivaren Johannes av Kronstadt, de heliga apostolika Konstantin och Helena, genom den heliga iromartyren Kyprianos och den heliga jungfrumartyren Justina, genom de heliga och rättfärdiga Herrens anfäder Joakim och Anna, genom nedläggandet av den helige Georgios stormartyrens reliker och vilkens minne vi idag firar, och genom alla helgon, beder vi till dig, och Herre, store nåd, lyssna till oss syndare som beder till dig och förbarma dig över oss. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. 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 Genom din enfödde sons nåd och barmhärtighet och människokärlek, tillsammans med vilken du jämte din allra heligaste, goda och levande görande är lovad, nu och alltid och evigheternas evighet. Amen.
En gång ut från Judeen gingo barnen ner till landet kring Babylon och smältugnens lågor nedtrampade de sjungande sin tro till treenigheten. O våra fäders Gud, välsignad vare du. Allra heligaste Theotokos frälsos. Viljande detta, o frälsare, att skänka vår frälsning i din hushållning. Du var i jungfruns sköte och framställde henne som allt skapats beskyddare. O våra fäders Gud, välsignad vare du. Allra heligaste Theotokos frälsos. Allra renaste moder, be din son som var villig att oss förläna nåd om räddning från felsteg och själens befläckelse för det troget ropande. O våra fäders Gud, välsignad vare du. Ära åt Fadern och Sonen och den helige Ande. O förgänglighetskälla och ett torn av säkerhet är hon som födde dig, en frälsningens skatt. Och en portal av ånger är hon för dem som ropa. O våra fäders Gud, välsignad vare du. Nu och alltid och i evigheters evighet, amen. Nu förläna oss helande från all sjukdom till kropp och själ, då vi går till ditt gudomliga beskydd. Med tro och Theotokos och oss skänk återhämtande, ty du är Kristi, vår frälsares moder. Himmelens konung, som alla änglaskarors kör, hyllar med lovprisningar och hymner. Prisen och upphöjen honom nu och i all evighet. Allra heligaste Theotokos frälsos. För små icke dem som hos dig söka sin hjälp, och jungfru härskarinna dig vi prisa. Alla vill lovsjunga dig i evigheters evighet. Allra heligaste Theotokos frälsos. Över alla som i tro till dig och jungfru sjunga lov, och till ditt barn i sanning outsägligt, lät du strömma fram din bot och helande i överflöd. Ära åt Fadern och Sonen och den helige Ande. Alla sjukdomar som min själ plåga helar du, så och alla lidanden i köttet. Därför jag förhärligar dig, o jungfru full av nåd. Nu och alltid och i evigheters evighet, amen. Alla frestelsers angrepp kväver du, lidelsernas stormvind du bortdriver. Därför vill lovsjunga dig i evighet, o jungfru. I sanning vi bekänna dig som Theotokos, vi genom dig gava fräls, o du jungfru skär. Vi med okroppsliga änglars kör prisa och ära dig. Allra heligaste Theotokos fräls oss. Oavvisa nu icke min strida ström av tårar. Du födde honom som borttog all världens myckna gråt. O rena jungfru, ty han är Kristus i sanning. Allra heligaste Theotokos frälsos. Nu fyll, o härskarinna, hjärtat mitt med glädje, ty du är hon som emottog all glädjesfullhet och som all syndfullhet sorger fick att försvinna. Allra heligaste Theotokos frälsos. En hamn och ett beskydd
och en väg orubblig, och ett beskärm och en glädje, en återhämtningsplats. Det har du blivit, o jungfru, för dem som flyr till dig. Ära åt Fadern och Sonen och den helige Ande. Upplys nu, o jungfru, med ditt ljus utstrålning, dem alla som dig fromt kalla Guds moder. Och må du driva iväg allt mörkers okunnighet. Nu och alltid och i evigheters evighet, amen. Svag föddes jag, o jungfru, på en plats av krankhet, och i en boning av missmod, giv helande åt mig. Förvandla all min sjukdom till fullälsa. Sannerligen är det värdigt att prisa dig, salig och Theotokos. Du evigt saliga och helt otadliga, du vår Guds moder. Högre ära den kerubim, och utan jämförelse mer prisa den serafim. Du som utan att förtäras födde gudordet, du som är Theotokos, högt prisa vid dig. Högre än himlarna är du, och du är mycket renare än solens strålar. Ty du har förlöst oss från förbannelsen som höll oss. Allt skapat härskarinna, vi ära dig med lovsånger. Genom mina synders överflöd är jag sjuk till kroppen och plåga till själen. Dig har jag till tillflykt, må du därför hjälpa mig. O alla hopplösas hopp, ty du är full av nåd. O härskarinna Kristi, vår Guds moder, mottag åkallan från oss som i elände bedja dig, att du frambär bön till den som fötts av dig. Allt skapats härskarinna, frambär dina förböner för oss. Nu lovsjunga vi dig ivrigt med denna glädjerika sång, allom lovsjungna Guds moder. Med döparen och heliga körer vi bedja nu, o Theotokos, att vi må finna nåd. Stumma är ofrommas läppar som vägrat vörda din ärade ikon. Känn så som vägvisan och som blivit målad för oss genom aposteln, evangelisten Lukas. Vi lovsjunga eder troende, härskare Konstantin Elena, de apostlar lika. Och vi ära eder tilliga minne, som upplyst hela världen med det heliga dopet. Oskaror av himmelska makter, med den helige döparen och apostlarna skara, alla helgon tillsammans, såväl som Guds föderska, bedje nu förböner för vårt befriande. Helige Gud, helige starke, helige odødelige, forbarme deg over oss. Adje Sofios, adje Siskri, adje Satan, at oss er leisen i oss. Svete Божий, свете крепкий, свете безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині присно, і во віки віков. Амін. Allra heligaste treenighet, förbarma dig över oss. Herre, rena oss från våra synder. Herre, skall förlåta oss våra överträdelser. Helige, kom till oss och hela våra krankheter för ditt namns skull. Herre, förbarma dig, herre, förbarma dig, herre, förbarma dig. Ära åt Fadern och Sonen och den helige Ande, nu och alltid och evigheters evighet. Amen. Fader vår som är i himlen, helgat vare ditt namn, tillkommer ditt rike. Sked din vilja så som i himlen såg på jorden.
Vårt dagliga bröd, giv oss idag och förlåt oss våra skulder, så som att vi förlåta dem oss skyldiga är. Och inled oss icke i frestelse, utan fräls oss ifrån den onde. Ty riket är ditt och makten och härligheten, Faderns, Sonens och den heliga Andes, nu och alltid och evigheters evighet. Amen. Förbarma dig över oss, o Herre, förbarma dig över oss, svarslösa inför dig, o härskare. Frambära vi syndare denna bön till dig, förbarma dig över oss. Ära åt Fadern och Sonen och den helige Ande, Herre, förbarma dig över oss, ty till dig sätta vi vårt hopp. Vredgas icke på oss över måttan, och tänk icke på våra överträdelser, men se nå till oss även denna stund, och rädda oss från våra fiender. Ty du är vår Gud, och vi är och ditt folk, alla är och vi dina änders verk, och ditt namn åkallar vi. Nu och alltid och evigheters evighet, amen. Öppna för oss barmhärtighetens dörrar, o välsignade Theotokos. Låt icke oss som hoppas på dig förgås, utan giv att vi genom dig frias från all nöd. Ty du är det Krist trognas beskydd. Förbarma dig över oss, o Gud, efter din stora nåd. Vi beder dig böner oss och förbarma dig över oss. Herre, förbarma dig, herre, förbarma dig, herre, förbarma dig. Återbeder vi för det fromma och ortodox kristna. Herre, förbarma dig, herre, förbarma dig, herre, förbarma dig. Återbeder vi för vår ärkebiskop Kalinikos och vår metropolit Kyprianos och för hela vårt brödraskap i Kristus. Herre, förbarma dig, herre, förbarma dig, herre, förbarma dig. Återbeder vi om nåd, liv, frid, hälsa, frälsning, besök, förlåtelse och gudstjänare, synders sonande. Alla fromma och ortodox kristna som dväljes och vistas i denna stad, församlingsborna och välgörarna av detta heliga hus, och alla som tjänar, sjunger och arbetar och samlas här i. Herre, förbarma dig, herre, förbarma dig, herre, förbarma dig. Återbeder vi för den ortodoxa gudstjänare Sofia, att hon må ha liv, hälsa, frid, säkerhet, frälsning, förlåtelse och syndernas tillgift. Herre, förbarma dig, herre, förbarma dig, herre, förbarma dig. Återbeder vi att denna stad och detta hus samt varje stad och land må bevaras från hunger, farsot, jordbävning, eldsvärd, främlingars anfall och inbördes strid samt av vår gode och människoälskande Gud, och vara oss nådig samt avvända oss från all vrede som riktas mot oss, och befria oss från sitt rättvisa straff vilket vilar över oss. Återbeder det vet Herren Gud måtte höra vår syndarnas bön och förbarma sig över oss. Herre, förbarma dig, herre, förbarma dig, herre, förbarma dig. Böner oss, och Gud, vår frälsare, du alla världens endars hopp och deras som är långt ute till sjöss. Och ha förbarmande och härskare med våra synder. Och var oss nådig, ty en nådefull och människoälskande Gud är du. Och till dig uppsända vi ära, Fader, Son och Helig Ande. Nu och alltid och evigheters evighet. Amen. Ära åt dig, och Kristi, vår Gud, och vårt hopp, ära åt dig. Ära åt Fadern och Sonen och den helige Ande, nu och alltid och evigheters evighet. Amen. Herre, förbarma dig, herre, förbarma dig, herre, förbarma dig, Fader, välsigna. Må Kristus, vår sanna Gud, genom förbönen och sina renaste och mest tadelfria heliga moder, de heliga ärade och högt lovade apostlarna, våra rättfärdiga och gudabärande fäder, de apostolika Konstantin och Helena, de heliga rättfärdiga Guds anfäder Joakim och Anna, och genom nedläggandet av den helige Georgios stormartyrens reliker, vilkens minne vi idag firar, och alla helgon, man förbarmar sig över oss och fräls oss, till han är god och människoälskande. Amen. Alla de som i tro flyr till dig med din mäktiga hand må du beskydda. O, du rena, då du är god, ingen annan av vi syndare så som en evig
förbön inför vår Gud. I faror och sorger, vi som tyngs ned av våra ymniga synder. O du, Guds moder i öjden, därför falla vi alla ned inför dig. Befria oss, dina tjänare, från motståndare. Alla sörjandes glädje är du, och en beskyddarinna för det förtryckta, som närer alla de ungrande, en tröst för de bortstötta, en stav är du för de blinda, ett besök för alla sjuka, ett tak och ett skydd för de av smärta nedbrutna, en hjälperska för de föräldralösa. Du är Guds moder i öjden, obefläckade jungfru. Hasta vi bedja dig att återlösa dina slavar. Härskarinna, mottag dina slavars förböner och förlös oss från varje angrepp och nödfall. Till dig ställer jag allt mitt hopp, o Guds moder. Beskydda mig under ditt beskydd. Genom våra heliga fäders förböner är Jesu Kristi vår Gud förbarmad dig över oss.